Gerade wird es erzogen. Jag kan nästan tänka åt mig också. Du behöver inte gå för att se. Jag ser någonstans. Det är lätt att få en se. Den 20 maj var det något på landstingshuset som psykologförbundet inbjöd till just om professionalisering och kritik. Och vi ska åka lite till. Tänkte det ska nog gå på. Mm. Det ska jag också. För att jag menar... Ska du gå på det? Ja, jag tänkte det. För att det är liksom... Vilka... Nej, det är psykologförbundet som har för handledare och PR-are. Tänkte det kan vara bra och... Mm. Få lite liv på saker och ting.